Hur ser du på målvaktsfrågan? Nu när Hedvig Lindahl inte är i full gång så ska jag säga att det är lite dålig konkurrens. Här har vi tre målvakter som kampar som en VM-plats. Kommer Hedvig tillbaka så blir det lite bättre. Men det är viktigt att ha en målvakt som känner sig säker, känner att har backlinjens förtroende. Och det handlar om att spela landskamper. Och förhoppningsvis så blir konkurrensen ännu bättre om och när Hedvig kommer tillbaka. Vem kommer stå nästa match mot Kanada? Det får vi se. Men skulle vi säga att Carola i dagsläget är den största konkurrenten till om Hedvig kommer tillbaka? Nej, vi har Malin Reutervall här också. Och båda två har ju sina förtjänster och är relativt lika i prestation ska jag säga. Så att vi får se. Men skulle du säga att målvaktsfrågan idag är den som är mest oroande eller? Det är en utmaning ska jag säga, men det är ingenting som är oroande. Det viktiga är att vi någon gång ser en första målvakt. Jag tror att det är väldigt viktigt med tanke på att vi ska hitta ett mittbackspar och till slut en backlinje som är stabil och gedigen och känner att vi hör ihop. Det tror jag är viktigt att göra det i tid. Det får inte vara för tidigt, men det får heller inte vara för nära in på VM. Utan det gäller timing och timing och prioritering ska jag säga. Ja, viktigt tror jag att det är för målvakten att få det förtroendet att känna att ja, men nu är det jag som är första målvakt. Jag tror det är stort. Alla blir lite taggade och inspirerade av utmaningen, av tävlingsmomentet och av konkurrensen. Till syvende och sist får man känna coachens, målvaktstränarens fulla förtroende. Okej, nu är det jag som är, det är jag som spelar och det är okej att göra ett misstag. Jag tror att den känslan är väldigt viktig. Så den får komma förr eller senare. När tror du att du kommer bestämma dig? När vi kommer till Algarve Cup, då har vi fyra landskamper. Då tror jag antingen strax före eller under, då har vi bestämt oss. Vem tror vi blir första keeper?